Nästa historia. Då är det tre stycken män som är ute i en båt och fiskar. De sitter med sina metspön i vattnet och vill ha fisk. De får ingen napp, ingen fisk, ingenting händer. Så plötsligt, smack, säger det. Och så är det en som får ett jättenapp. Åh, jättetungt. Och de andra männen får hjälpa till och lyfta in fisken i båten. Och där i båten tittar de. Det var ingen fisk. Ja, det var också lite fisk. Det var en fiskstjärt. Men så var det en vacker kvinna. Det var en sjöjungfru. Ni vet, med långt hår, naken överkropp och sen en fiskstjärt. En sjöjungfru som lever i havet. Och sjöjungfrun sa, släpp tillbaks mig ner i vattnet. Jag måste tillbaka ner i vattnet, annars dör jag. Och männen då sa, nej, du är så vacker, vi vill inte, vi ska behålla dig. Snälla, snälla, säger hon. Ni får önska er en sak var. Ni får önska vad ni vill, bara jag får komma tillbaka till havet. Männen tyckte lite synd om sjöjungfrun och sa okej. Och så började den första mannen önska sig. Han önskade att han skulle bli klok. Ja, sa sjöjungfrun, det är jättelätt. Så blev han klok. Han kunde prata alla språk i världen. Han blev en professor. Ja, sa han till nästa man, vad önskar du då? Jag vill bli ännu klokare. Jaha, sa sjöjungfrun. Och så blev han ännu klokare. Han blev vetenskapsman. Han kunde allt i hela världen. Han fick Nobelpris och småningom. Och så var det tredje mannen. Vad önskar du då? Jag vill bli ännu klokare, sa han. Nej, sa sjöjungfrun, det vill du inte. Jo, det vill jag verkligen. Men det kommer att förändra ditt liv. Helt. Det kommer att bli helt annorlunda. Vill du verkligen bli ännu klokare? Ja, sa mannen. Okej, sa sjöjungfrun. Skyll dig själv. Och vet du vad han blev? Han blev en kvinna. Det var några som tyckte det var roligt.